Det här är Lotta Lundgren. Jag heter Erik Hag. Och i den här programserien ägnar vi oss åt historiskt vallraffande. Alltså vi lånar ut våra kroppar till olika tidsepoker i Sveriges historia. Vi vill veta hur det kändes att leva i en annan tid än vår egen. Vad tänkte man? Hur låg man? Hur luktade och mådde man? Men framförallt, vad var det för mat som låg på tallriken? Vi startar den här säsongen i det tidiga 1800-tal som i efterhand brukar kallas romantiken. För nu kommer alla känslorna på en och samma gång. I konsten, i modet, ja i hela samhället. Och i maten som nu blir tätare, sötare, fetare och påhittigare än någonsin. Men först ska vi väl bli av med våra kläder så att vi kan få på oss nya jättegamla kläder. Du ska få på dig skjortan från början nu, för jag har gjort det lite taktiskt så att jag slipper se dig naken här. Nu ja. Ska få kalsonger. Ja. Alltså så jag börjar ta av mig liksom alltihopa. Du tar, nej, ja, inte ta av dig alltihopa utan ta av dig... Alltså, gallerna. Ta inte av dig kalsongerna. Du ska ta av dig eller sätta på dig skjortan först. Ja. Ja. Nej! Jag hade liksom inga idag. Men nu? Ja, nu! Den här perioden, det som är nytt här, det är långbyxor och den höga hatten, cylinderhatten. Självklart. Och bomullen kommer också. Här kommer långbyxorna, det är från franska revolutionen där rebellerna vill liksom motsäga sig adeln. Knäbyxorna har verkligen varit ett adelsmärke. Kortbyxor? Ja, knäbyxor. Mm. Men du är ju en liten moderiktig, liten svensk herrgårdsdandy kan vi säga. Ja, roligt. Så här får du långbyxorna. Ah, bra. Har du trosor på dig? Ja. Ja, men de måste du ta bort. För det är mycket, mycket senare. Det som börjar här, det är benholkarna. De är inte jättevanliga. Men det här tänkte jag skulle vara dina trosor. Men vad är veckan. Det för trosa? Det är ju ingen trosa i mitten. Ska nej, man... det är faktiskt lite obscent att ha stängda byxor. Alltså det blir, då tar du någonting från mannens klädsel. Det här är mer sedsamt för dig. Aha. Ja, okej. Okay. Nej, vad hemskt det känns. Nej, jag har aldrig känt mig så naken i hela mitt liv. Nej, det är så stor röv som tittar ut. Man blir extra, extra naken. Ja, det är så dumt. Så här hade vi tjejer förut. Ski pants. Ski pants. Som en SS-officer. Det är ett militärt mode den här liksom, perioden, vilket gör att ridstövlar... kommer ju liksom passa bra. Plus att mannen ofta hade en häst också. Jaha, liksom. Tufft. En av de nya grejerna, det är klänningen. Faktiskt, att man syr ihop livet och kjolen. Fokus är på att midjan är högt upp. En onormalt lång nederkropp. Mm. Här är den omtalade bahytten. Den är lite som en damkeps, tänker jag. Sen ska du definitivt inte ha något smink den här veckan. Du skämtar. Nej, en kvinna av din liksom en herrgårdssadel var inte sminkad. Din man, han skulle liksom skämmas. Är jag klar nu? Ja, du är nästan klar. Det är rakningen. Men det är väldigt... Hatten är nästan i taket. Alltså, som att jag tänker att jag kan... Alltså, så här... Alltså, det är väldigt lågt i tak och väldigt höga hattar. Det är det som vi ville säga. Oh, vad är det här? Ja. Ja, stilig får man ändå säga. Ja, du var också jättesnygg. Alltså, det är ju den kanske flickigaste kärringstilen som jag någonsin har upplevt. Lolla stövlarna. Ja, och sen är det tänkt man ska nästan tassa fram på sina små platta dojer. Jaha, cykelskor. Cykelskor. Så man känns väldigt ofarlig. Grattis tjejer, det blev romantiskt med en gång. Den här veckan står tv-kocken och krögaren Tarek Taylor vid spisen. Och han ska laga så mycket mat att köket inte räcker till. Så han har tagit med sig ytterligare ett. Med ratt. Alltså den största utmaningen med den här epoken eller den här tiden, det är ju egentligen att försöka gestalta mat som det inte finns några bilder av. Så här ser en kokbok ut. Det är
textsida efter textsida. Det är jättesvårt att veta hur man egentligen hade tänkt sig att slutresultatet ska bli. Alltså tidigare så har man ju lagat väldigt mycket mat över öppen eld direkt. Och så nu har man fått vedspisen. Och det har gjort enorm skillnad. Men man har inte börjat steka ordentligt. Allting är i gryta, mer eller mindre. Till och med en rätt som heter stekta gräsänder. Den har inte varit i närheten av en stekpanna. Den kokas i 4 timmar. Ja, veckans mat. Ja, här har ni vad ni ska äta. Det luktar väldigt mycket gädda. Ja, verkligen. Det luktar mycket gädda. Det är därifrån den där kanske. Ja, det kan vara från den där. Nu börjar man få färsk fisk. Tidigare har det varit mycket torkad fisk. Men nu är det inhemsk färsk fisk. Färska örter, mycket, mycket körsbär, färska bär. Och sen så framförallt så har man börjat få rätt så exotiska inslag. Citron, apelsin. Kolla här, man har sukkat. Syltade skal av apelsin och citron. Och en sockertopp. Nu har man fått socker. Och det kommer ni märka när ni äter. Nästan alla recept är söt, salta eller söt, sura. Det är blod, va? Blod, ja. Jaha. Blod används jättemycket. Här är en blodrullad. Jaha. Vad är det kryddan? I det här har man använt färsk mejram. Mm. Och det är väldigt, väldigt nytt och unikt. Köksträdgården börjar ta plats. Alltså de färska örterna börjar komma in. Mm. Och nu så är det också det här, det vilda. Mm. Och dryck. Dryck finns det också gott om. Mjöd. Man har svagdrickan såklart. Massor med brännvin. Kommer vi dricka vatten? Nej, absolut inte. Vatten har man till för att tvätta sig eller koka någonting i. Ja. Hur kommer vi må efter den här veckan? Jag tror ni kommer att må ganska bra. Mm. Lite fetare, lite fullare, men ganska nöjda. Mm. Roligt. Mm. Det är lite som vanligt. Tack så mycket. Tack så mycket. Romantiken puttrar igång när vi börjar tröttna på den förnuftsdyrkan som varit på modet de senaste 100 åren. Nu är det känsla som gäller. Men för alla er som inte gillar att prata känslor utan vill ha något mer konkret att hänga upp den här tiden på, tänk freden, potatisen och vaccinet. 3 nyheter som förändrar allt. Nästan allt. För jämte alla moderniteter så lever många urgamla idéer kvar. Till exempel den att kroppen är en påse där 4 vätskor skvalpar runt och måste hållas i balans för att människan inte ska bli sjuk. Vi ska starta den här veckan som herrgårdsadel. Ja, och nu undrar ni, såg alla svenska 1800-talsmän ut som Jane Austens romankaraktär Mr. Darcy? Nej. Tyvärr. Herrgårdsadeln utgör knappt 0,39% av befolkningen. Men det är vi som anammar nya trender och driver fram en utveckling inom jordbruket. Nu är man bra sugen på att få veta hur romantikens ideal avspeglas i maten. Det här är Rickard Tellström. Kommer han nu? Erik, vår gäst är här. Ikväll ska Lotta och Erik få en riktig herrgårdsmiddag. Det här är ingenting man svänger upp på 5 minuter kan jag säga. Det här är ordentligt arbetad mat. Det här tar minst en dags förberedelse och sen en hel dag i köket. Så det här är mat att imponera med. Och när man tittar på den här måltiden så känns det jättetydligt att det här är ett skifte. Det är någonstans i det gamla tyska med det kokta köttet. Men som man har försökt att förfina det med det franska och sätta paneringen på det och det krispiga. Det här är en getstek. Citroner exklusivt. Och stekt eller friterad persilja på det. Sen så här borta är det någonting som är extremt exklusivt. Det är en potatissallad med kött och olivolja. Aha, den första. Ja, den första oliverna. Det här är en jätteraritet. Det kan vara en förrätt. Det kan vara någon mellanrätt. Men det kan också vara en dessert. Varsågoda. Tack så mycket. Vadå? Ja, men det är ju en efterrätts, en lite kryddig efterrättssås på ett friterat ägg. Såsen var väldigt söt, men själva ägget, friterat ägg var gott. Ja. Men är det en förrätt, en mellanrätt eller en dessert? Förrätt. Efterrätt. Mellanrätt eller till någonting? Nej, det är väldigt otäckt alltså. Jag provar den här nu, den här smakar jätteskumt. Den är väldigt kompakt.
Ja. Den är väldigt fet. Mm. Är det typiskt för romantikens mat? Nå, kanske egentligen att man tar tillvara allt fett. Ja. Fett är ju liksom en extremt värdefull resurs. Men den här perioden som det här programmet handlar om, romantiken, vad skulle du säga är typiskt för den? Vi börjar bli moderna. Vi börjar bygga identitet. Man börjar tänka på vad man ska göra av sitt liv. Mm. Allt är möjligt. Till skillnad från tidigare. Då vi levde i ett traditionssamhälle och det var självklart vad du skulle göra. Du skulle ärva din fars yrke och så var det bra med det. Och sen är det ju känslorna nu som är viktigare än förnuftet. Mm. Och att lita på känslorna. Vilka känslor? Du överväldigas av naturens skönhet, av ett musikstyckes drama. Eller Lottas innemössa till exempel. Ja, men det ska vara det stora. Du ska förundras över det stora. Efterrätten idag är små dumplings. Och dumplings, det är inget modernt ord, det hade man redan då. Och det här är inga små asiatiska dumplings. Det här är ursprung England, sådana här riktigt ångkokta puddingar som man lindar in i tyg. Här kommer då dessert. Ett sött, gott potatismos, fett grädde, smör, lite citrus. Det är ett ljuvligt litet mos. Och i mitten? En underbar jordgubbsgrotta. Vad är det? Det är små dumplings. Ja, precis. Och så ligger de i en liten körsbärssås. Mm. Jag tycker det är så fascinerande att potatisen nu i den här tiden inte är bestämd. Att den kan ligga i förrätten, den kan ligga i varmrätten, den kan ligga i dessert. Mm. Allt är möjligt. Mm. Men det är som avokadon på 70-talet. Ja, just precis. Mm. Alltså, du har ju potatisens jordighet just. Som är omisskännlig. Du vet ju själv. Alltså, det här är ju en kroppkaka. Mm. En dessertkroppkaka. Mm. Ganska stabbig dumpling. Mm. Vi har inte börjat dricka vatten ännu och då undrar jag, Rickard, vad drack barnen? Barnen vid den här tiden drack öl, svagdricka, kanske färsk mjölk om de var riktigt små. Mm-hmm. Men annars som de vuxna. Man skilde liksom inte på vuxenmat och barnmat ännu. Man blandar ju öl och mjölk till exempel och gör blanddrycker. Ja. Kan nog tänka mig att barnen fick en och annan snaps också när de blev lite stora. Så där i 6-7 års ålder. Alltså förutsatt att de inte skulle köra bil. Precis. Skål för det då. Ja. Skål. Kvällsdags, det är viktigt att sköta sin hygien. Och det gör jag varje kväll. Då tvättar jag ansikte och hals. Tvätta hela kroppen, det gör jag några gånger om året. Det finns fortfarande inte vattenledningar. Händerna är man rädd om. Här har jag en handkräm, den är gjord på mald mandel, potatismjöl, vitt vin och äggula. Den är faktiskt överraskande fet och härlig. Jag tror att den är väldigt bra för händerna faktiskt. Det här, det är spisaska, skorstensaska och salt. Det viktigaste är att man inte har något vatten. Mm. Det är väldigt, väldigt salt. Jag antar att det är själva putset. Det var ni ute efter. Men det här fräscha som man får från när man har tandkräm. Det är inte från det här. Man kanske inte gör det jämnt innan man går och lägger sig. Många gånger tänker man så här, ska jag borta tänderna innan jag går och lägger mig? Nej, jag skiter det. Och går och lägger mig bara. Sådär, godnatt. Videodagbok, slutet på dag ett. Nu är det väl många som undrar hur har det gått att leva utan underbyxor, och det kan säga att det har gått väldigt bra. Det är alltså en väldigt praktisk lösning med det här helt öppna grenen, det stör mig inte det minsta. Det jag däremot själv funderar mycket över, det är väl vad som skulle hända om man någon gång råkade ta av sig mössan. Vi hör hela tiden att man ska vara väldigt känslostyrd under den här perioden. Det känns inte som att det riktigt har börjat ännu, men jag vet, jag oroar mig lite för hur det ska yttra sig, för det känns inte riktigt, jag känner mig inte riktigt bekväm med det. Godnatt. Andra dagen i romantiken. Hur började dagen på en herrgård? Jo, det var bara på med mössan och sen frukost. Då ska vi se vad det här är. Det är kaffe! Är det? Ja!
Vanligt kaffe? Ja, och man får socker om man vill. Vilken lättnad. Den här ljuva färgen, det är en härlig rågmjölsgröt. Och till det ska ni få en ljummen sirapsväta. Som väta? Ja, väta. Mm. Säg vatten och sirap. Okej. Okay. Så får ni en ansjovisbakelse, skulle man kanske kunna kalla det för. Det gör lite ont i hjärtat ändå. För att jag vet att allt det här hade kunnat vara fantastiskt gott. Men jag har varit receptslav. Så att den här ansjovisbakelsen, den innehåller väldigt mycket ansjovis. Oh, titta vad fint när det står som en liten lugg av fiskben ur den lilla frukostomeletten. Ska vi gått med lite väta på gröten? Ja, alltså det här är ju en ansjovisomelett och jag förstår ju, det är ju som Tarek säger, det är alldeles för mycket ansjovis i. Men jag måste nog säga att det inte är så dumt alltså. Mm. Nu tar jag min gröt då. Mm. Och då ser ni den här vätan. Mm. Själva gröten är ju bara, det smakar ju som att det är mjöl och vatten. Du har inte fått någon väta för Nej. Fan. Tack, det är bra du. Tack. Nu blev det kanske lite mycket väta. Ja, nu blev det väldigt. Men det där är individuellt. En del gillade ju mycket väta på sin gröt. Och en del tog mindre som jag. Mm. Alltså vätan smakar ju helt enkelt som pannkakssirap. Ja, faktiskt. Exakt. Nu måste känslorna ut, annars sprängs Erik snart. Vi ska låta oss drabbas av naturens skönhet och poesins kraft. Men vad fan är det här? Babel eller? Finns det ingen sport eller att vi lär oss mura en grill eller något? Du kan väl ta något med Stagnelius. Molnet av Erik Johan Stagnelius. Vad är vårt liv? Ett moln som flyktigt simmar och varar högst en sommaraftons timmar av guld och diamanter. Det är svårt att komma in i det här jätteromantiska, tycker jag. Men det kanske är att det är när det ska vara på beställning så här. Mm. Kändes det romantiskt? Nej. Var det kanske att det inte hördes riktigt? Att behöva begrava sitt eget barn hände föräldrar i alla samhällsklasser. Svält drabbade bara de fattiga, men tyfus, smittkoppor, dysenteri, mässlingen och kolera drabbade alla. Vi ska ha en begravningsmottagning. Vi har bjudit folklivsforskaren Ebbe Schön. Och nu ska vi äta en begravningsmåltid. Vilken stämning är det? Får man till exempel skratta? På morgonen var det ju allvarligt och så mycket tårar som helst. Mm. Men sen av olika skäl, bland annat det här då, så blir man ju gladare och gladare. Och när många människor samlas nog börjar man skratta. Och till och med kunde man dansa på begravningen. Skål! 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 Mm. Jag trodde det var fejk det här, men... Nej, det är riktigt. Det kände jag att det inte var. Ja, nej. Ja, det är allt i det här programmet går att äta. Mm. Ja. Eller dricka. Mm. Ja. Då ska ni få en kalvbuljong med klimp. Harpastejer. Ja. Jävlar! Mm. Och sen så är det kokt en mörk sås. Så de har använt soja. Mm. Som man har gjort svampsoja. Mm. Finns underbara gamla recept från tidigt 1800-talet på hur man gör sin egen svampsoja. Mm. Fantastiskt. Mm. Mm. En kraftig, god buljong. Ganska stor gnocchi. Ja. Det är ju sorgligt att någon ska behöva dö för att man ska få äta så här gott. Ja. Ebbe, hur förhöll man sig till döden på den här tiden? Det här var ju en tid då
medellivslängden var låg. Alltså. Ja. Därför att barnadödligheten var så kolossal. Mm. Vart femte barn dog alltså. Ungefär. Men vad var det som gjorde att barnadödligheten var så hög? Hygienen framförallt. Dålig hygien. Dålig näring faktiskt också. Mm. Det betyder mycket. Men trånga bostäder där folk låg och smittade varandra. Ebbe, varför har vi just kringlor och de här märkvärdiga konfektgrejerna på bordet? Jo, därför att det var vanligt att man bjöd på det på begravningar förr. Det var hårda, så att man hade man några tänder kvar så blev man av med några. Jaha. Ja. Mm. Ja, men vad tror ni? Blir det lite dans nu, eller? Romantiken är den tid då människans inre hamnar i fokus. Tidigare har till exempel konstnären jobbat på uppdrag av en beställare, alltså som en skomakare. Nu blir konsten ett sätt att uttrycka sig. Alltså vi tänkte att du skulle stå här då. Ja, då gör jag väl det. Om man frågar, har ni målat någon gång förut? Det här är Horace Engdahl. Vi ska prata om konstnärens förvandling från hantverkare till geni. Horace, om vi ska måla av dig nu, ja. Om det skulle vara ett riktigt sånt här romantiskt porträtt från tiden, ja. Vilken pos skulle vi be dig stå i då? Jag tror att ni skulle be mig stå med ögonen lyftade mot himlen. Mm-hmm. Ja. Och för att motta inspiration från ovan. Precis så vill jag. Och lite gladare ändå, det är ändå TV. Ja. Så ska det inte vara. Du måste stå still om vi ska kunna få en chans att göra ett vettigt porträtt. Ja. Nej, vi gör om det där. Ja. Horace, vad är det som gör att det romantiska får sånt fäste precis just nu? Du menar då i början på 1800-talet? Ja. Det är ju en tid av revolutioner, krig, ja. Kaos. Ja. Och den optimistiska världsåskådning som hade härskat under 1700-talets mitt, den har fått sig en allvarlig knäck. Människor måste söka efter någonting annat att tro på. De tar konstnärerna till ledare kan man säga för att finna en annan sanning än den som vetenskapen och politiken har gett dem och som bara ledde till elände. Ursäkta, hade du händerna sådär? Nej, förlåt. Jag gör min tavla lite sexig. Horace, under den här tiden, hur förändras synen på konstnären? Från att ha varit en finare sorts hantverkare, någon som lär sig sin konst och följer vissa regler och anpassar sig till den allmänna smaken, så blir konstnären ett geni. Och så får publiken ta emot det som han ger. Och hur kan det bli så? Ja, maktbalansen förändras. Vi får författare som plötsligt är europeiska ryktbarheter och för vilka till och med kungarna böjer knä. Ja, jag är ju klar nu tror jag, men jag känner mig väldigt självkritisk. Jag vill visa, men jag vill ändå inte visa. Lova att du tycker att den är fin. Jag lovar jag för att jag ska säga något fint om det. Jag visar! Du visar. Så här har jag målat dig. Ja, det kunde varit en elev till William Blake kanske. Jag är inte helt missnöjd med det. Jag tänker inte vara självkritisk, Horace. Ja. Jag har inte gått in för att visa hur du ser ut. Jag vill uttrycka vem du är. Ja, det är en äkta romantisk idé. Och jag hoppas att du håller med mig när jag säger... Ja, det är häpnadsväckande. Oj! Ja, men det är... Jag blir förstummad. Jag kan inte neka till att jag tycker det är ett bra porträtt. Mm. Det är nästan kusligt bra för att vara målat här på gräsmattan. Mm. Det känns skumt, tycker jag. Ja. Man tänker arkitektkopia. Ja, det börjar regna nu. Vi går, tycker jag. Ja. Okej. Okay. Det är säkert att du gillar den. Ja, den är fin. Jag tänkte att du kunde ha den på ditt arbetsrum. –1809 är ett sorgligt år i Sveriges historia. Vi förlorar halva vårt land, alltså Finland, till ryssen i finska kriget. Tragiskt. Mm. Nu måste vi i det nya, stympade Lill-Sverige acceptera att vi aldrig kommer bli en stormakt igen. Det kommer jag aldrig acceptera. Vi får leva på minnet av fornstora dagar. Det är därför vi blir nästan besatta av vår historia just nu. Speciellt vikingatiden. Varför är det ingen som har sagt något att vi har bytt tidsperiod? Vi har inte bytt tidsperiod. Det här är romantiken. Varför har jag de här vikingasakerna då? Det är historiskt korrekt. Nu kommer de. Hej, hej! Hej, hej! Hej, hej! Säg hej, det är vikingaspråk. Hälsningen hej, hej, hej istället för god dag, god dag, god dag har vi hämtat från vårt fornnordiska förflutna.
Vi ska nämligen historieäta vikingatiden. För det gjorde man på romantiken om man var medlem i Götiska förbundet. Ja, men här tappar vi tittarna. Det blir förvirrigt nu. En sorts vikingaklubb som brukade träffas i just det här rummet. Nu har vi två historiker här. Dig, Rickard, dig, Itap. Men Rickard, om man nu så väldigt gärna ville blicka tillbaka till fornstora dagar, varför väljer man just vikingatiden? Alltså under romantiken väl? Det är väl det vi pratar om fortfarande, eller hur? Det här kan vi använda nu när vi måste kompensera att vi har förlorat halva riket. Finland är borta. Kungen är avsatt. Alltså det är en tid av politisk instabilitet, så att vi vill hitta någonting som är tillräckligt gammalt för att kunna skapa gemensamt minne. Men då måste jag fråga dig, vad är det för ideal romantikens människor hittar just vikingatiden? Jag tror att det till stor del är de här hjältarna. Alltså alla personer som finns från den här tiden namngivna är ju stora hjältar, och de tar man ju tag i. Det är ju frihetsandan, mannamodet, och allt det här är ju en fantastiskt fina ideal för det här nya. Nu ska vi bygga ett nytt land, det gör vi med hjältar. Rickard, varför är det socker på maten? Man börjar nu göra socker av betsocker. Mm. Europeiskt socker istället för importerat rörsocker från Karibien. Om vi går tidigare i historien så är det krydda. Mm. Alltså någonting väldigt exklusivt. Ja. Men nu drar man på det på allting. Och sockerkonsumtionen ökar i Sverige enormt mycket under hela 1800-talet. Men tänderna måste ju rulla ur munnarna på dem. Ja, absolut. Ja, men laxen är ju god. Väldigt god. Men det blir lite frasigt med sockret direkt på. Mm. Nu tar vi sparrisen då. Mm. Den är då ganska hårt sockrad. Mm. Här kan man ju säga angels crying. Det här känns ju fel. Ja, det får jag nog säga. Socker på. Alltså jag är så bizarr så jag tycker den fungerade nästan. Alltså lite mer this is the way. I kväll ska de få en kokt rimmad skinka som är täckt med maräng. Och tydligen så får även jag vara lite romantisk och sväva ut. För den här ska målas med vackra blommor. Med bärfärger. Så jag har hallon, blåbär, lite havtorn och så ja, persilja. Tänkte jag kunna bli blad i alla fall. Jag ska göra mitt bästa. Vi får se. Sen det stora problemet för min del här är fortfarande inga bilder. Det kanske blir impressionistiskt. Men det är inte efterrätten alltså. Nej. Tarik har ritat på skinkan. Ja. Jag är ju sugen på att smaka det här maränglagret. Vad gott. Kött och fint. Nej, men det vi har fått här, det är alltså helt vanlig julskinka skulle jag säga. Fast varm. Och då med det här mjuka och lite kletiga maränglagret. Som inte är helt alltså, nödvändigt skulle jag säga. Men det här är ett bra exempel också på detta att man ännu inte har bestämt sig för vad som kan sockras. Nej. Det kan faktiskt användas till alla rätter. Ja, men skål och tack så mycket för att ni kom hit, Rickard och Martin. Roligt. Och vi kan väl skåla för life? Ja. Andra dagen är slut. Ja, man är tydligen aldrig först med någonting. Till och med historieätandet pågick redan för 200 år sedan. Tack för idag. Och hej! Tredje dagen i vårt romantikexperiment. Just som vi blivit varma i kläderna som härskapsfolk ska vi ner i Vadmalen och prova livet som piga och dräng. Vi börjar med frukost. Och några rejäla suppar. Jaha. Klockan är ju 8 på morgonen. Ah. Det var lite tidigt. Ja. Men man kom igång ju. Ja, verkligen. Pålägget är ju mesost. Ja. Den är påtagligt gjord av en get. Påtagliga tofflor då har du. Ja, men just att allt vi äter har den här väldigt kompakta och täta strukturen. Det verkar vara väldigt specifikt för romantiken. Jag har en lapp här. Det här är vad pigor och drängar fick äta på gården på onsdagar under perioden oktober till april. Det bestämmer nämligen arbetsgivaren. Portionerna är snålt tilltagna och maten är samma dag ut och dag in. Bröd, välling, brännvin. Ibland toppat med en sill eller kanske kött. Det här är ju från oktober till april, alltså när det inte fanns så mycket färskt. Mm.
utan man åt från skafferierna. Mm. Nej, men jag tycker det låter helt fruktansvärt. Det är alltså en kost bestående av uteslutande det här gråa kompakta brödet, en välling på ungefär samma ingrediens och sprit. Punkt slut. Jag kanske är sjuk i huvudet, men jag tycker inte att det låter dåligt. Och dessutom i ett halvår, dag efter dag, i 6 månader, eftersom det inte går att ta upp någon ny mat ur marken eftersom det inte vuxit klart. Nej. Brännvin till frukost anses inte dåligt på den här tiden. Vi dricker vår ranson och blir jättefulla. Skulle inte Edvard Blom komma hit? Eller har han redan varit här? Edvard Blom! Edvard Blom! Välkommen! Vad kul! Välkommen! Nej, men en skärpning nu. Industrialiseringen dröjer några decennier till. Men redan nu har nya verktyg och maskiner förändrat vår vardag. Jag spinner och Erik gör inget snus. Varför gör vi det här? Du kan mycket väl vara en del av det kanske så kallade förlagssystemet eller förläggarsystemet. Och det är en nyhet som har slagit igenom stort i början av 1800-talet. Då kunde det komma en affärsman som ställer hit sin spinnrock och kommer med ull att spinna. Och så köper han bara ditt arbete. Sen slås det mer och mer ut istället av de mer fabrikerna, kan man säga, de klassiska industrierna. Eller det som blir det klassiska industribegreppet. Jag sitter ju här lite i skymundan och diskret gör eget snus. Just det. Då har mortlar nu, som jag har hackat tidigare, tobaksblad. Ah. Ah. Och sen kommer jag blanda det i den här lilla kåsan med pottaska. Och också enbärsdricka. Oh, yeah. Och min egen tillsättning utav lite brännvin. Det låter förnuftigt. Ja. Och då har jag alltså fått eget snus. Mm. Varsågod och ta en stadig prilla. Svider lite eller? Erik har gjort ett ganska grovt snus, betydligt grövre. Alltså, tänk er lite mer höstlöv som man smular med diverse kemikalier. Mm, mm. Var har ni på spottkoppen? Den är här, förlåt. Täckt med myrra. Spottkoppar fanns på alla offentliga platser förr i tiden. Och det var ju för att man snusade så mycket. Använde viss mån tuggtobak, men framförallt snus. Och det var inte fult att spotta, bara man gjorde det i spottkopp. Bra, Erik. Ja, precis, så ska det vara. Jag står och hänger lite avspänt här, Edvard. Kan... Är det rätt eller? Det... Ja, det var ju väldigt vanligt att kvinnor inte satt med åt utan att de passade upp. Ibland kanske de fick sätta sig efteråt eller att de fick stå åt eller så. Det är inte bara fläsk. Mm. Det är faktiskt lite kryddor i detta också. Mm. Och torkad ingefära och peppar. Mm. Jag skär upp lite goda bitar. Mm. Och mycket fläsk. Ingenting är bortputsat. Alltså, fett är viktigt. Så där är bara ner i grytan. Nej, men usch, vilken grisig stämning. Ja, så doppar ni ansiktet i det där så man känner ingefäran. Och... Mm. Men jag orkar inte de här ljuden. Här har ni inte sparat på de dyra kryddorna. Nej, Här. Åh, herregud. Kom fram och doppa lite. Jag ska säga att det är faktiskt väldigt gott kött. Det smakar lite som fläsklägg, fast ännu godare. Så att det är inget att klaga på smaken på detta, men mycket att klaga på ljuden från de här andra. Det är exakt som att höra ljudet av ens föräldrar när de ligger med varandra. Det är exakt det här. Landsbygden pågår stora omvälvningar. Tidigare har byarnas gårdar legat tätt ihop. Runt om låg byns åkermark uppdelad i remsor och plättar. Varje bonde ägde en bit här, en annan där och fick alltså hatta runt över grannarnas mark. Vad negativt det låter, så det har vi alltid gjort. Mm. Under första halvan av 1800-talet genomförs flera skiftesreformer där lantmäteriet slår ihop alla plättar så att varje gård istället får färre men större åkrar. Efterhand flyttar gårdarna som tidigare låg tillsammans bort till den egna åkern istället. Jag tycker det låter värdelöst. Alltså till exempel dåligt för bygemenskapen.
Vad fan gör du? Jag ska plöja upp här. Nej, men alltså, du får göra vad du vill fram hit, men det här är vår teg. Det har varit i 800 år. Nej. Alla gynnades inte av förändringarna och vissa saknade den jordplätt som tillhört ens egen släkt i generationer. Vad var det jag sa? Det gamla systemet fungerade perfekt. Trampar du på vår mark, då är det hell to pay. Här i Bromma socken väster om Stockholm så pågår en infekterad strid. Erik som bor där borta och Lotta som har sin gård åt det hållet. Det här är ett solklart fall för grannfejden. Hur började den här konflikten? Min granne började då odla på eget bevåg trots att det var skiftat. Det var väldigt tydligt vilken jord som var min. Du har inte odlat på hennes mark, eller har du det? Det känns så virrigt det här att de ska ändra på en grej som har funkat så himla bra i så lång tid liksom. Fan. Stämmer det att du har kastat potatis på honom? Jag har varit ett helvete, Robert. Om du träffar henne tillsammans med mig så kanske vi kan försöka reda upp saker och ting. Jag skulle vilja det jättemycket. Erik, det här är det nya Sverige. Det är det nya skiftade Sverige, Erik. Ni kan bara undvika att prata med varann om ni skulle mötas på varsin sida om gärdsgården. Och kasta potatis? Nej, det är inte tillåtet, eller hur? Du har lovat att sluta med det. Jag har lovat att sluta med det. Då vill jag att ni skakar hand på det. Bravo. Kom. Och nu måste jag berätta. Var ska ni gå? Många bönder fick det bättre efter skiftesreformerna. Andra blev plötsligt väldigt ensamma. Vad snackar om mig nu igen? Sluta deppa, Erik. Nu är skörden bärgad och det firar vi med en traditionell slotterfest. För att det inte ska bli bråk har vi bara bjudit två gäster. Trumpetaren Jon Rekdal som ska spela. Och historikern Bo Eriksson som ska äta. Hoppla vilken lyxig leverpastej. Jag varnar för bästa matupplevelse under romantiken hittills. Ja. Mm. Nej men gud vad god. Visst var den god? Ja, helt fantastiskt. Det smakar riktigt leverpastej. Som man förstår att leverpastej ska smaka. Mm. Men bönderna som levde på den här tiden, hur påverkades de av de här reformerna? Alltså de påverkades enormt av det här. Om du tänker den här medeltida kollektiva modellen, den söndersprängdes ju. Och dess ställe kom ju det här med individen. Individen hade ansvar för sin egen gård och sina ägor. Och det här blev ju att envar var sin egen lyckasmed. Va? Den gamla medeltida bymodellen, puff, bara försvann. Men det är en otroligt dramatisk reform. Vad skulle du jämföra det med? Alltså om du skulle hitta en nutida jämförelse? Ja, vill man vara riktigt radikal skulle man ju kunna säga att det är ju som en kommunistisk revolution fast med omvänt resultat. Att man går från kollektivism till enskilt ägande istället för enskilt ägande till kollektivism. Men det var ju en samma effekt. Men ingreppen i folks liv, det var ju lite som Pol Pot höll på. Ja, det är oerhört dramatiskt för människorna. Vissa tyckte om det och andra hatade det. Och sen fanns det förlorare i det här systemet också. Men så en nyhet var att det kunde börja gå dåligt för enskilda bönder. Att man inte hörde ihop som grupp längre. Ja. Mm. Oj, stark smak av get. Ja, jag tror. Mm. Blev nu det här en lyckad slotterfest, tycker du? Ja, det tycker jag. Mm. Det var massor med sprit och det är god mat för att vara enkel bondmat. Liksom. Så, ja, alla kriterier uppfyller. Ja, men det är något som fattas, Bo. Mm. Emigrering. Nej, snälla Jon, vill du spela något? Gärna upp tempo. Gud vad trevligt vi har det. Jag vill inte gå härifrån. Men snart är pig- och drängdagen över. Och imorgon ska vi leva i samhällets absoluta bottenskikt. Dag 4. Ny samhällsklass. Jag har fått jobb som likbärare. Ett kanske inte så glamoröst men viktigt jobb. Folk dör som flugor på den här tiden. Tjejen på flaket heter Helene Kastenbrandt och hon är medicinhistoriker. Helene, vad är det vi gör? Just nu kör vi likvagn.
likvagn. Ja, precis. Vilka är det som har dött? Det är kolera dödsfall vi ska hämta. Brrr! Bra, Muntar. Hej, vi skulle hämta ett lik. Ett och två och tre. Sådär. Lunch kanske? Ja. Och, kolla. Vad är det? Vi får se vad det är. Är det äckligt tycker du? Nej, det är det inte. Det är kallt, men ganska smaklöst. Vad är kolera? Jag vet inte det. Det är en mag- och tarmsjukdom, en bakteriesjukdom. Du smittas via mat och vatten. På skedar till exempel? Ja, men framförallt kanske mest dina egna händer. Som men... du sen torkar av dig i munnen. Och... Det känns också som en dålig idé det här att äta så här nära... Lika. Under 1800-talet så inträffade ett flertal koleraepidemier med massdöd. Medan Erik kör runt med lik ska jag, en professionell skitbärarkärring, gräva i kolerans ursprung, alltså bajset. Jag har stämt träff med 1700-talsexperten Christopher O'Regan vid den gamla torrdassen i Gamla stan i Stockholm. Åh oh, gud, är det riktigt? Ja men fy. Det är riktig bajs. Åh gud, jag som är så äcklig. Det här är ett matprogram. Du kan se på det som före detta mat. Oh, ja. Jag är så fruktansvärt äckelmagad. Så att, gud. Ja. Jag tror att jag tittar lite åt sidan här. Så jag ser det i ögonbrån. Kristoffer, hur får man ett sånt här jobb? Så det här måste ju verkligen ha varit det lägsta av lägst tänkbara i samhället. Att behöva konka på de här kärlen. Och ursprungligen så var det här ett slags straffarbete för tukthusfångar. Men från slutet av 1700-talet och in då på 1800-talet, då var det, alltså, då sköttes den här hanteringen av en entreprenör. Och han hade då anställda kvinnor. Och det här var ju en väldigt lukrativ verksamhet. Ja. Det rådde ju ingenting som det har varit någon bristvara på. Men nu ska vi faktiskt ta paus och äta en liten skitbärarmåltid. Varsågod, sitt. Alltså jag vet inte exakt vad vi äter, för det vet man aldrig. Men jag vet att det vi äter ska kokas i svagdricka. På 1830-talet, då tror jag att det hade varit ganska klokt att koka det här i någonting annat än vatten. För att jag menar, det vatten som stockholmarna då använde för matlagning och alla slag och så. Både Nybroviken, Klarasjö. Det är mer eller mindre stinkande träsk det där. De är helt igenmuddrade av sopor och orenlighet. Och det vattnet använde man också för att spä ut mjölken med. Som man gav till barn att dricka. Och det var det som jag tror är en av de bidragande orsakerna till att barnadödligheten var så fruktansvärt liksom, omfattande. Men visst är förloppet väldigt snabbt när det gäller kolera? Ja, det är det ju. Fast alla som smittas visar inte symptom. Men vad är symptomen? Symptomen är häftiga diarréer, men också lite magkramper. Ja, jag känner. Men så om man har det här jobbet, då är chanserna rätt stora att man kommer bli sjuk. Alltså det finns siffror man har pratat om att upp till 50% av dem som visar symptom som strök med. Men man tänker att det hade varit bra om jag hade kunnat tvätta händerna. Ja, det hade varit bra om jag hade kunnat göra det. Säkert om jag ska äta ju den också då. Ja, förlåt, jag bryr inte. Nej, det är bra. Det är bra. Ja, Kristoffer, det här blir ju inte nödvändigtvis din enda lunch, men det här är det enda jag får. Det är så salt sill som är kokad i det här svagdrycken. Vad förfärligt. Ja, se där. Åh, fy fan. Ja, men förlåt, man ska inte svära, men det där var... Speciellt. Åh, gud. Nej, det är helt fullständigt obegripligt. Men vad fruktansvärt har du det där? Det är som att svagdrickan förstärker allt det silliga i sillen. Allt det dåliga med sillen förstärks och blir ofattbart illigt. Ja, nästan fränt. Men vad tapper du är? Alltså allt det vi har försökt att dämpa med sillen, vi lägger in den. Vi kryddar den, vi har senap och vi har skärgårdsmix och allt det där. Liksom. Allt det vi försöker ta död på i sillen har den här svagdrickan bringa till liv. Och får att blomma. Ja. Då får jag en till. Ta en till.
ur vägen. Det börjar dra mot kväll och jag har jobbat klart i underklassen. Nu tillbaka till Krås, tajta brallor och herrgård. Vad mörkt det är. Här står ju storlusten. Ja, kvällstid blev det så här mörkt inomhus. Det här är tiden innan elljuset och fotogenlampan. Nu blir det hemmakväll tillsammans med en expert på ljus. På mörker tror jag. Ja, på lite av varje. Varför är det så mörkt? Därför att det var ju ingen i det här rummet. Och du kan aldrig gå ifrån tänd belysning. Belysning är ju eld, eller hur? Men varför tände vi bara ett ljus? Det är det normala om man är kanske en, två eller tre personer. Man tänder det här så att vi får lite mer ljus? Nej, det gör vi inte. Men är det inte att vi sitter för långt ifrån varandra? Alltså om vi kan liksom sitta kring ljuset allihopa, då blir det ju mer... Det är bara två stolar. Men blev det så att man satt och trängde så här som troll kring ljus? Det är smått realistiskt. Mm. Man sitter väldigt nära in på varandra. Mm. Jan, hur påverkades människor av att inte kunna tända upp i mörka rum? Det första som händer det är ju att synsinnet inte blir det sinne som du snabbast och direkt kan orientera dig om en situation, att uppfatta någonting. Mm. Om du inte har belysning och synsättet sätts ur spel, då betyder det att hörseln får en mycket större betydelse. Mm. Det är den som du använder aktivt och behöver för att kunna förstå någonting. Som kanske att ana en fara eller helt enkelt bara uppfatta vad som händer i rummet. Mm. Nej, de gick igen. Men inte bara hörseln får större betydelse utan det får också känseln. Du ser det för med händer och fötter om du går i, när du går i mörka miljöer. Det är jag. Och även smaksinnet kan man behöva också. Och luktsinnet är mycket viktigare vid den här tiden. Känner lite lukt av talg. Ja, ni lever. Du kan sänka rösten, men inte låta så högt. Ni lever i en dagvärld och en nattvärld. Men jag skriker väl inte? Nej, det är bara att mina sinnen förstärks så av att det är så dunkelt. Men i den här tidens belysningskultur så har du då möjligheten att fortfarande vara tillsammans med oss. Men sätta dig lite för dig själv. Du kan sitta i lugn och ro och vi är i samma rum, men du har hittat en egen dunkel vrå. Mm. Men avslutningsvis då, om man ska säga något kort om ljus och mörker under romantiken, vad säger du då? Då var mörkret en självklarhet. Någonting som man fick förhålla sig till och som man levde i och som inte gick att ta bort. Nu går vi ut. Jag hör något, tycker jag. Jag tyckte hon lät som någon gick ut. Det är intressant med romantiken och den skirhet som den jobbar med. Att den faktiskt äter sig in i en. Jag märker att jag pratar lite ljusare än jag normalt gör. Tassar omkring istället för att klampa på mitt vanliga vis. Det är lite överraskande. Femte och sista dagen. Idag ska vi ut och resa är det tänkt. Tyvärr är Erik sjuk. Kanske till och med död. Va? Ja, det är den här koleran igen. För att skydda mig själv från att smittas så följer jag ett av tidens råd, nämligen att inte besöka den sjuke på fastande mage. Och dessutom ta mig själv några rejäla supar, rent brännvin, innan jag går in. Och det här har jag, vet jag, eftersom jag läst på i några av tidens läkarvetenskapliga verk. Så, nu är jag redo. Erik, lever du eller kommer jag för sent? Ja, alltså det är ingen fara. Jag är bara lite förkyld. Säg inte så. Du har kolera. Är det sant? Ja, det har du. Erik har kolera. Har du druckit något? Det känns så läskigt. Alltså riktigt. Nu är det så. Erik har kolera. Det onda sitter i magen.
Och då är det därifrån vi försöker driva ut det onda. Alltså näsan är det, jag är lite täppt. Tyst! På denna salta sill breder jag en stark senap på detta vis. Vill du dra upp ditt nattlinne? Det känns lite bättre faktiskt. Så, jag tror det är för säkerhets skull. Jag vill inte att du ska dö ifrån mig. Alltså jag är inte ens säker på att det är en förkylning, utan det kan också vara någon allergi. Varför måste jag vara tyst? Nej, men det är ganska... Det är mysigt med ompysslat. Det här är nog det konstigaste vi har gjort i alla fall. Men jag fattar, vi har du druckit idag? Nej. För jag har inte fått... Jo, lite. Jag har för att skydda min egen hälsa tagit 3 eller kanske 4 stora suppar innan jag kom hit. Så packar vi in det här. Ligga här och verka. Järnvägen är på gång, men än så länge är det ångbåt man åker om man vill resa på ett modernt sätt. Idag har vi blivit uppklädda som Sara och Albert i Carl Jonas Love Almqvists roman Det går an, som utlöste nationell moralpanik när den kom 1839. Vi ska äta exakt den lunch som Albert försöker bjuda Sara på i Det går an, tillsammans med idéhistorikern Elisabeth Mansén. Titta fint, oj! Jättegod sån här ärtröra. Laxsaladomen var utmärkt. Det var inte så mycket aladom, det var mest lax. Mm. Alltså vanlig svensk mat skulle jag säga, fast lite roligare med den här ärtbrön. Skål! Skål Elisabeth! Skål Albert och Sara! Oj, det är körsbärsvin. Det är körsbärsvin. Åh, vad gott det var. Mm, vad jättegott. Ta den tillbaka till under vattentornet när man gick på högstadiet. Men den här lunchen, den leder ju fram till en slags relation där de här personerna i Det går an lever ihop utan att vara gifta. Mm. Och det här, det blev moralpanik när den här boken kom ut. Ja, tanken att leva tillsammans, bilda familj, ha en parrelation och så med samhällets... goda vilja, det får man ju vänta till vår tid nästan för att man ska acceptera det. Vad har jag för rättigheter som kvinna under första halvan av 1800-talet? Alltså, du är ju straffmyndig, så att om du gör någonting, om du bryter lagar så kan du bli dömd. Men du är inte myndig ur civilrättslig mening. Du kan inte ingå avtal, du kan inte göra ekonomiska överenskommelser. Du kan inte bli medlem i något skrå till exempel. Men blir jag myndig om jag gifter mig? Ja, då blir du ännu mindre myndig. Mm-hmm. Alla kvinnor är så att säga antingen underställda sina föräldrar eller sin man. Och om ogifta kvinnor blir myndiga 1863 så blir gifta kvinnor inte myndiga i Sverige förrän 1921. Blir det efterrätt också tror ni? Han vill inte diskutera kvinnans ställning. Jo, jag vill det. Jag vill jättegärna det. Har jag sagt att jag sjunger i kör? Det är en helt vanlig manshobby på den här tiden. Vi ska framföra den svenska nationalsången. Men vilken av dem? Det finns flera olika att välja på den här tiden. Till exempel den här. Och den här. Du gamla, du fria blir nationalsång först i slutet av 1800-talet. Du gamla, du friska, du fjällhöga nord. Här kommer rättviseförmedlingen. Jag vill också vara med. Jag överraskar Erik.
En jätterolig vecka är över. Kocktork fick rätt. Jag har varit full och glad och lyckats gå upp 2 kilo. Att kläderna gör människan har sällan varit tydligare. Jag har tassat runt liten skär och skir i babymössa. Det jag tar med mig är tidens anarkistiska matlagning. Dessert, potatismos med jordgubbssylt, friterade ägg med söt sås, skinka under marängtäcke och allvarligt, varför inte? Ibland kändes romantiken som en väldigt avlägsen tid där demokrati, ekonomisk rättvisa och jämställdhet fortfarande var långt borta. Men då och då kunde jag ändå känna mig nära människorna som levde på den här tiden. Och det var särskilt i insikten att nästan alla föräldrar var tvungna att begrava minst ett av sina egna barn. Men om jag ska tänka ut en bra sak med min egen upplevelse av romantiken så är det här att få känna sig så här manlig i tajta sparkbyxor som går ända upp till naveln och en liten jackett med puffärmar. Jag lyfter på min höga sammetshatt och säger hej då romantiken. Vars. Tyger. Jag hade inte väntat mig att möta dig här. Jag kom en dag för tidigt. Era föräldrar, är de vid sin fulla hälsa? Ja, utmärkt, tack. Ursäkta mig. Det här är Lotta Lundgren, jag heter Erik Hag och i den här programserien ägnar vi oss åt historiskt vallraffande. Alltså vi lånar ut våra kroppar till olika tidsepoker i Sveriges historia. Vi vill veta hur det kändes att leva i en annan tid än vår egen. Vad tänkte man? Hur låg man? Hur luktade och mådde man? Men framförallt, vad var det för mat som låg på tallriken? Vi startar den här säsongen i det tidiga 1800-tal som i efterhand brukar kallas romantiken. För nu kommer alla känslorna på en och samma gång. I konsten, i modet, ja i hela samhället. Och i maten som nu blir tätare, sötare, fetare och påhittigare än någonsin. Men först ska vi väl bli av med våra kläder så att vi kan få på oss nya jättegamla kläder. Du ska få på dig skjortan från början nu, för vi har gjort det lite taktiskt så att jag slipper se dig naken här. Nu ska få kalsonger. Ja. Alltså så jag börjar ta av mig liksom alltihopa. Du tar, så... Nej, ja, inte ta av dig alltihopa utan ta av dig... Alltså brallorna. Ta inte av dig kalsongerna. Du ska ta av dig skjort, eller sätta på dig skjortan först. Ja. Ja. Nej! Jag hade liksom inga idag. Men nu? Ja, nu! Den här perioden, det som är nytt här, det är långbyxor och den höga hatten, cylinderhatten. Självklart. Och bomullen kommer också. Här kommer långbyxorna, det är från franska revolutionen där rebellerna vill liksom motsäga sig adeln. Knäbyxorna har verkligen varit ett adelsmärke. Kortbyxor? Ja, knäbyxor. Mm. Men du är ju en liten moderiktig, liten svensk herrgårdsdandy kan vi säga. Ja, roligt. Så här får du långbyxorna. Ah, bra. Har du trosor på dig? Ja. Ja, men de måste du ta bort. För det är mycket, mycket senare. Det som börjar här, det är benholkarna. De är inte jättevanliga. Men det här tänkte jag skulle vara dina trosor. Men vad veckan. Är det för trosa? Det är ju ingen trosa i mitten. Det är faktiskt lite obscent att ha stängda byxor. Alltså det blir, då tar du någonting från mannens klädsel. Det här är mer sedsamt för dig. Aha. Ja, okej. Okay. Nej, vad jag har aldrig känt mig så naken i hela mitt liv.
Nej, det här är en så stor röv som tittar ut. Man blir extra, extra naken. Ja, det är så dumt. Så här hade vi tjejer förut. Ski pants. Ski pants. Som en SS-officer. Det är ett militärt mode den här liksom perioden, vilket gör att ridstövlar kommer ju liksom passa bra. Plus att mannen ofta hade en häst också. Jaha, liksom. Tufft. En av de nya grejerna, det är klänningen. Faktiskt, att man syr ihop livet och kjolen. Fokus är på att midjan är högt upp. En onormalt lång nederkropp. Mm. Här är den omtalade bahytten. Den är lite som en damkeps, tänker jag. Sen ska du definitivt inte ha något smink den här veckan. Du skämtar. Nej, en kvinna av din liksom en herrgårdssadel var inte sminkad. Din man, han skulle liksom skämmas. Är jag klar nu? Ja, du är nästan klar. Det är rakningen. Men det är väldigt... Hatten är nästan i taket. Alltså, som... jag tänker att jag kan... Alltså, så här. Alltså, det är väldigt lågt i tak och väldigt höga hattar är det som vi ville säga. Oh, vad är det här? Ja, stilig får man ändå säga. Ja, du var också jättesnygg. Alltså, det är ju den kanske flickigaste kärringstilen som jag någonsin har upplevt. Lolla stövlarna. Ja, och sen är det tänkt man ska nästan tassa fram på sina små platta dojer. Jaha, cykelskor. Cykelskor, ja. Så man känns sig väldigt ofarlig. Grattis tjejer, det blev romantiskt med en gång. Den här veckan står tv-kocken och krögaren Tarek Taylor vid spisen. Och han ska laga så mycket mat att köket inte räcker till. Så han har tagit med sig ytterligare ett. Med ratt. Alltså den största utmaningen med den här epoken eller den här tiden, det är egentligen att försöka gestalta mat som det inte finns några bilder av. Så här ser en kokbok ut. Det är textsida efter textsida. Det är jättesvårt att veta hur man egentligen hade tänkt sig att slutresultatet ska bli. Alltså tidigare så har man ju lagat väldigt mycket mat över öppen eld direkt. Och så nu har man fått vedspisen. Och det har gjort enorm skillnad. Men man har inte börjat steka ordentligt. Allting är i gryta, mer eller mindre. Till och med en rätt som heter stekta gräsänder. Den har inte varit i närheten av en stekpanna. Den kokas i 4 timmar. Ja, ah, veckans mat. Ja, här har ni vad ni ska äta. Mm. Det luktar väldigt mycket gädda. Ja, verkligen. Det luktar mycket gädda. Det är där från den där kanske. Ja, det kan vara från den där. Nu börjar man få färsk fisk. Mm. Tidigare har det varit mycket torkad fisk. Mm. Nu är det inhemsk färsk fisk. Ah. Färska örter, mycket, mycket körsbär, färska bär. Och sen så framförallt så har man börjat få rätt så exotiska inslag. Citron, apelsin. Mm. Kolla här, man har sukkat. Syltade skal av apelsin och citron. Och en sockertopp. Mm. Mm. Nu har man fått socker. Mm. Och det kommer ni märka när ni äter. Nästan alla recept är söt, salta eller söt, sura. Det är blod va? Blod, ja. Oh. Blod används jättemycket. Här är en blodrullad. Jaha. Vad är det kryddan? Ja, i det här har man använt färsk mejram. Mm. Och det är väldigt, väldigt nytt och unikt. Köksträdgården börjar ta plats. Alltså de färska örterna börjar komma in. Mm. Och nu så är det också det här, det vilda. Mm. Och dryck. Dryck finns det också gott om. Mjöd, man har svagdrickan såklart. Massor med brännvin. Kommer vi dricka vatten? Nej, absolut inte. Vatten har man till för att tvätta sig eller koka någonting i. Hur kommer vi må efter den här veckan? Jag tror ni kommer att må ganska bra. Mm. Lite fetare, lite fullare, men ganska nöjda. Mm. Roligt. Mm. Det är lite som vanligt. Mm. Tack så mycket. Tack så mycket. Romantiken puttrar igång när vi börjar tröttna på den förnuftsdyrkan som varit på modet de senaste 100 åren. Nu är det känsla som gäller. Men för alla er som inte gillar att prata känslor utan vill ha något mer konkret att hänga upp den här tiden på. Tänk freden, potatisen och vaccinet. 3 nyheter som förändrar allt. Mm, nästan allt. För jämte alla moderniteter så lever många urgamla idéer kvar. Till exempel den att kroppen är en påse där 4 vätskor skvalpar runt och måste hållas i balans för att människan inte ska bli sjuk.
Vi ska starta den här veckan som herrgårdsadel. Ja, och nu undrar ni, såg alla svenska 1800-talsmän ut som Jane Austens romankaraktär Mr. Darcy? Nej, tyvärr. Herrgårdsadeln utgör knappt 0,39% av befolkningen. Men det är vi som anammar nya trender och driver fram en utveckling inom jordbruket. Nu är man bra sugen på att få veta hur romantikens ideal avspeglas i maten. Det här är Rickard Tellström. Kommer han nu? Mm. Erik, vår gäst är här. Ikväll ska Lotta och Erik få en riktig herrgårdsmiddag. Det här är ingenting man svänger upp på 5 minuter kan jag säga. Det här är ordentligt arbetad mat. Det här tar minst en dags förberedelse och sen en hel dag i köket. Så det här är mat att imponera med. Och när man tittar på den här måltiden så känns det jättetydligt att det här är ett skifte. Det är någonstans i det gamla tyska med det kokta köttet, men som har försökt att förfina det med det franska och sätta paneringen på det och det krispiga. Det här är en getstek. Citroner exklusivt. Och stekt eller friterad persilja på det. Sen så här borta är det någonting som är extremt exklusivt. Det är en potatissallad med kött och olivolja. Aha. Den första. Ja, den första oliverna. Det här är en jätteraritet. Det kan vara en förrätt. Det kan vara någon mellanrätt. Men det kan också vara en dessert. Varsågod då. Tack så mycket. Vadå? Ja, men det är ju en efterrätts, en lite kryddig efterrättssås på ett friterat ägg. Såsen var väldigt söt, men själva ägget, friterat ägg var gott. Ja. Men är det en förrätt, en mellanrätt eller en dessert? Förrätt. Efterrätt. Mellanrätt eller till någonting? Nej, det är väldigt otäckt alltså. Den provar den här nu, den här smakar jätteskumt. Den är väldigt kompakt, ja. Den är väldigt fet. Mm. Är det typiskt för romantikens mat? Ja, kanske egentligen att man tar tillvara allt fett. Ja. Fett är ju liksom en extremt värdefull resurs. Men den här perioden som det här programmet handlar om, romantiken, vad skulle du säga är typiskt för den? Vi börjar bli moderna. Vi börjar bygga identitet. Man börjar tänka på vad man ska göra av sitt liv. Mm. Allt är möjligt. Till skillnad från tidigare. Då vi levde i ett traditionssamhälle och det var självklart vad du skulle göra. Du skulle ärva din fars yrke och så var det bra med det. Och sen är det ju känslorna nu som är viktigare än förnuftet. Mm. Och att lita på känslorna. Vilka känslor? Du överväldigas av naturens skönhet, av ett musikstyckes drama. Eller Lottas innemössa till exempel. Ja, men det ska vara det stora. Du ska förundras över det stora. Efterrätten idag är små dumplings. Och dumplings, det är inget modernt ord, det hade man redan då. Och det här är inga små asiatiska dumplings. Det här är ursprung England, sådana här riktigt ångkokta puddingar som man lindar in i tyg. Här kommer då dessert. Ett sött, gott potatismos, fett grädde, smör, lite citrus. Det är ett ljuvligt litet mos. Och i mitten? En underbar jordgubbsgrotta. Vad är det? Det är små dumplings? Ja, precis. Och så ligger de i en liten körsbärssås. Mm. Jag tycker det är så fascinerande att potatisen nu i den här tiden inte är bestämd. Att den kan ligga i förrätten, den kan ligga i varmrätten, den kan ligga i dessert. Mm. Allt är möjligt. Mm. Men det är som avokadon på 70-talet. Ja, just precis. Mm. Alltså, du har ju potatisens jordighet just. Som är omisskännlig. Du vet ju själv. Alltså, det här är ju en kroppkaka. Mm. En dessertkroppkaka. Mm. Ganska stabbig dumpling. Mm. Vi har inte börjat dricka vatten ännu och då undrar jag, Rickard, vad drack barnen? Barnen vid den här tiden drack öl, svagdricka, kanske färsk mjölk om de var riktigt små. Mm-hmm. Men annars som de vuxna. Man skilde liksom inte på vuxenmat och barnmat ännu. Man blandar ju öl och mjölk till exempel och gör blanddrycker. Ja. Kan man tänka mig att barnen fick en och annan snaps också när de blev lite stora. Så där i 6-7 års ålder. Alltså förutsatt att de inte skulle köra bil. Precis. Skål för mer. Ja. Skål. Kvällsdags, det är viktigt att sköta sin hygien. Och det gör jag varje kväll. Då tvättar jag ansikte och hals. Tvätta hela kroppen, det gör jag några gånger om året.
Det finns fortfarande inte vattenledningar. Händerna är man rädd om. Här har jag en handkräm. Den är gjord på mald mandel, potatismjöl, vitt vin och äggula. Den är faktiskt överraskande fet och härlig. Jag tror att den är väldigt bra för händerna faktiskt. Det här det är spisaska, skorstensaska och salt. Det viktigaste är att man inte har något vatten. Mm. Det är väldigt, väldigt salt. Nu antar jag att det är själva putset. Det var ni ute efter. Men det här fräscha som man får från när man har tandkräm. Det var inte från det här. Man kanske inte gör det jämnt innan man går och lägger sig. Många gånger tänker man så här, ska jag borta tänder innan jag går och lägger mig? Nej, jag skiter i det och går och lägger mig bara. Sådär, godnatt. Videodagbok, slutet på dag ett. Nu är det väl många som undrar hur har det gått att leva utan underbyxor, och det kan säga att det har gått väldigt bra. Det är alltså en väldigt praktisk lösning med det här helt öppna grenen, det stör mig inte det minsta. Det jag däremot själv funderar mycket över, det är väl vad som skulle hända om man någon gång råkade ta av sig mössan. Vi hör hela tiden att man ska vara väldigt känslostyrd under den här perioden. Det känns inte som att det riktigt har börjat ännu. Men jag vet, jag oroar mig lite för hur det ska yttra sig. För det känns inte riktigt, jag känner mig inte riktigt bekväm med det. Godnatt. Andra dagen i romantiken. Hur började dagen på en herrgård? Jo, det var bara på med mössan och sen frukost. Då ska vi se vad det här är. Det är kaffe! Är det? Ja! Vanligt kaffe? Ja, och man får socker om man vill. Vilken lättnad. Den här ljuva färgen, det är en härlig rågmjölsgröt. Och till det ska ni få en ljummen sirapsväta. Som väta? Ja, väta. Mm. Säg vatten och sirap. Okej. Okay. Så får ni en anchovisbakelse. Skulle man kanske kunna kalla det för. Det gör lite ont i hjärtat ändå. För att jag vet att allt det här hade kunnat vara fantastiskt gott. Men jag har varit receptslav. Så att den här anchovisbakelsen, den innehåller väldigt mycket anchovis. Oh, titta vad fint när det står som en liten lugg av fiskben ur den lilla frukostomeletten. Det ska vara gott med lite väta på gröten. Ja. Alltså det här är ju en anchovisomelett och jag förstår ju, det är ju som Tarek säger, det är alldeles för mycket anchovis i. Men jag måste nog säga att det inte är så dumt alltså. Mm. Nu tar jag min gröt då. Mm. Och då ser ni den här vätan. Mm. Själva gröten är ju bara, det smakar ju som att det är mjöl och vatten. Du har inte fått någon väta för Nej. Fan. Tack, det är bra du. Tack. Nu blev det kanske lite mycket väta. Ja, nu blev det väldigt. Men det där är individuellt. En del gillar ju mycket väta på sin gröt. Och en del tog mindre som jag. Mm. Alltså vätan smakar ju helt enkelt som pannkakssirap. Ja, faktiskt. Exakt. Nu måste känslorna ut, annars sprängs Erik snart. Vi ska låta oss drabbas av naturens skönhet och poesins kraft. Men vad fan är det här? Babel eller? Finns det ingen sport eller att vi lär oss mura en grill eller något? Du kan väl ta något med Stagnelius. Molnet av Erik Johan Stagnelius. Vad är vårt liv? Ett moln som flyktigt simmar och varar högst en sommaraftons timmar. Av guld och diamanter. Det är svårt att komma in i det här jätteromantiska du gör. Tycker jag. Men det kanske är att det är när det ska vara på beställning så här. Mm. Kändes det romantiskt? Nej. Var det kanske att det inte hördes riktigt?
Behöva begrava sitt eget barn hände föräldrar i alla samhällsklasser. Svält drabbade bara de fattiga, men tyfus, smittkoppor, dysenteri, mässlingen och kolera drabbade alla. Begravningsmottagning. Vi har bjudit folklivsforskaren Ebbe Schön. Och nu ska vi äta en begravningsmåltid. Vilken stämning är det? Får man till exempel skratta? På morgonen var ju allvarligt och så mycket tårar som helst. Men sen av olika skäl, bland annat det här då, så blir man ju gladare och gladare. Och när många människor samlas nog börjar man skratta. Och till och med kunde man dansa på begravningen. Skål! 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 Jag trodde det var fejk det här, men... Nej, det är riktigt. Det kände jag att det inte var. Ja, nej. Ja, det är allt i det här programmet går att äta. Mm. Ja. Eller dricka. Mm. Ja, ja. Då ska ni få en kalvbuljong med klimp. Ha pastejer. Ja. Jävlar! Mm. Och sen så är det kokt en mörk sås. De har använt soja. Mm. Som man har gjort svampsoja. Mm. Ja. Finns ja. Underbara gamla recept från tidigt 1800-talet på hur man gör sin egen svampsoja. Mm. Fantastiskt. Ja. Mm. Mm. En kraftig, god buljong. Det är som en ganska stor gnocchi. Ja. Mm. Det är ju sorgligt att någon ska behöva dö för att man ska få äta så här gott. Ja. Ebbe, hur förhöll man sig till döden på den här tiden? Det här var ju en tid då medellivslängden var låg. Alltså. Ja. Därför att barnadödligheten var så kolossal. Mm. Vart femte barn dog alltså, ungefär. Men vad var det som gjorde att barnadödligheten var så hög? Hygienen framförallt. Dålig hygien. Dålig näring faktiskt också. Det betyder mycket. Men trånga bostäder där folk låg och smittade varandra. Ebbe, varför har vi just kringlor och de här märkvärdiga konfektgrejerna på bordet? Jo, därför att det var vanligt att man bjöd på det på begravningar förr. Det var hårda, så att man hade man något tänder kvar så blev man av med några. Jaha. Mm. Men vad tror ni? Blir det lite dans nu, eller? Romantiken är den tid då människans inre hamnar i fokus. Tidigare har till exempel konstnären jobbat på uppdrag av en beställare, alltså som en skomakare. Nu blir konsten ett sätt att uttrycka sig. Alltså, vi tänkte att du skulle stå här då. Ja, då gör jag väl det. Om man frågar, har ni målat någon gång förut? Det här är Horace Engdahl. Vi ska prata om konstnärens förvandling från hantverkare till geni. Horace, om vi ska måla av dig nu. Ja. Om det skulle vara ett riktigt sånt här romantiskt porträtt från tiden. Ja. Vilken pos skulle vi be dig stå i då? Jag tror att ni skulle be mig stå med ögonen lyftade mot himlen. Mm-hmm. Ja. Och för att motta inspiration från ovan. Precis så vill jag ha. Lite gladare ändå, det är ändå TV. Ja. Så ska det inte vara. Vi måste stå still om vi ska kunna få en chans att göra ett vettigt porträtt. Nej, vi gör om det där. Mm. Horace, vad är det som gör att det romantiska får sånt fäste precis just nu? Du menar då i början på 1800-talet? Ja. Det är ju en tid av revolutioner, krig, ja. Kaos. Ja. Och den optimistiska världsåskådning som hade härskat under 1700-talets mitt. Den har fått sin allvarlig knäck. Människor måste söka efter någonting annat att tro på. De tar konstnärerna till ledare kan man säga för att finna en annan sanning än den som vetenskapen och politiken har gett dem och som bara ledde till elände. Ursäkta, hade du händerna sådär när du började? Nej, förlåt. Jag gör min tavla lite sexig. Horace, under den här tiden, hur förändras synen på konstnären? Från att ha varit en finare sorts hantverkare, någon som lär sig sin konst och följer vissa regler och anpassar sig till den allmänna smaken, så blir konstnären ett geni och så får publiken ta emot det som han ger. Och hur kan det bli så? Ja, maktbalansen förändras. Vi får författare som plötsligt är europeiska ryktbarheter och för vilka till och med kungarna böjer knä. Ja, jag är ju klar nu tror jag, men jag känner mig väldigt självkritisk. Jag vill visa, men jag vill ändå inte visa. Lova att du tycker att den är fin. Jag lovar jag för att jag ska säga något fint om det. Jag visar! Du visar. Så här har jag målat dig. Ja, det kunde varit en elev till William Blake kanske. Jag är inte helt missnöjd med det. Jag tänker inte vara självkritisk, Horace. Ja. Jag har inte gått in för att visa hur du ser ut. Jag vill uttrycka vem du är.
Ja, det är en äkta romantisk idé. Och jag hoppas att du håller med mig när jag säger... Ja, det är häpnadsväckande. Oj! Ja, men det är... Jag blir förstummad. Jag kan inte neka till att jag tycker det är ett bra porträtt. Det är nästan kusligt bra för att vara målat här på gräsmattan. Det känns skumt, tycker jag. Ja. Man tänker arkitektkopia. Det börjar regna nu. Vi går, tycker jag. Okej. Det är säkert att du gillar det. Ja, den är fin. Jag tänkte du kunde ha den på ditt arbetsrum. ...1809 är ett sorgligt år i Sveriges historia. Vi förlorar halva vårt land, alltså Finland, till ryssen i finska kriget. Tragiskt. Nu måste vi i det nya, stympade Lill-Sverige acceptera att vi aldrig kommer bli en stormakt igen. Det kommer jag aldrig acceptera. Vi får leva på minnet av fornstora dagar. Det är därför vi blir nästan besatta av vår historia just nu. Speciellt vikingatiden. Varför är det ingen som har sagt något att vi har bytt tidsperiod? Vi har inte bytt tidsperiod. Det här är romantiken. Varför har jag de här vikingasakerna då? Det är historiskt korrekt. Nu kommer de. Hej, hej! Hej, hej! Hej, hej! Säg hej, det är vikingaspråk. Hälsningen hej, hej, hej istället för god dag, god dag, god dag har vi hämtat från vårt fornnordiska förflutna. Vi ska nämligen historieäta vikingatiden, för det gjorde man på romantiken om man var medlem i Götiska förbundet. Ja, men här tappar vi tittarna. Det blir förvirrigt nu. En sorts vikingaklubb som brukade träffas i just det här rummet. Nu har vi två historiker här, dig Rickard, dig Itap. Men Rickard, om man nu så väldigt gärna ville blicka tillbaka till fornstora dagar, varför väljer man just vikingatiden? Alltså under romantiken väl? Det är väl det vi pratar om fortfarande, eller hur? Det här kan vi använda nu när vi måste kompensera att vi har förlorat halva riket. Finland är borta. Kungen är avsatt. Alltså det är en tid av politisk instabilitet, så att vi vill hitta någonting som är tillräckligt gammalt för att kunna skapa gemensamt minne. Men då måste jag fråga dig, vad är det för ideal romantikens människor hittar i just vikingatiden? Jag tror att det till stor del är de här hjältarna. Alltså alla personer som finns från den här tiden namngivna är ju stora hjältar. Och de tar man ju tag i. Det är frihetsandan, mannamodet. Och allt det här är ju en fantastiskt fina ideal för det här nya. Nu ska vi bygga ett nytt land, det gör vi med hjältar. Rickard, varför är det socker på maten? Man börjar nu göra socker av betsocker. Mm. Europeiskt socker istället för importerat rörsocker från Karibien. Om vi går tidigare i historien så är det krydda. Mm. Alltså någonting väldigt exklusivt. Ja. Men nu drar man på det på allting. Och sockerkonsumtionen ökar i Sverige enormt mycket under hela 1800-talet. Men tänderna måste ju rulla ur munnarna på dem. Ja, absolut. Ja, men laxen är ju, den är ju god. Väldigt god. Det blir lite frasigt med sockret direkt på. Mm. Nu tar vi sparrisen då. Mm. Den är då ganska hårt sockrad. Mm. Här kan man ju säga angels crying. Det här känns ju fel. Ja, det får jag nog säga. Socker på. Alltså jag är så bizarr så jag tycker den fungerade nästan. Alltså lite mer this is the way. I kväll ska de få en kokt rimmad skinka som är täckt med maräng. Och tydligen så får även jag vara lite romantisk och sväva ut. För den här ska målas med vackra blommor. Med bärfärger. Så jag har hallon, blåbär, lite havtorn och så ja, persilja. Tänkte jag kunna bli blad i alla fall. Jag ska göra mitt bästa. Vi får se. Sen det stora problemet för min del här är fortfarande inga bilder. Det kanske blir impressionistiskt. Men det är inte efterrätten alltså. Nej. Tarik har ritat på skinkan. Ja. Jag är ju sugen på att smaka det här maränglagret. Vad är gott? Kött och fint. Nej, men det vi har fått här det är alltså helt vanlig julskinka skulle jag säga. Fast varm. Och då med det här mjuka och lite kletiga maränglagret. Som inte är helt alltså, nödvändigt skulle jag säga. Men det här är ett bra exempel också på detta att man ännu inte har bestämt sig för vad som kan sockras. Nej. Det kan faktiskt användas till alla rätter. Ja, men skål och tack så hemskt mycket för att ni kom hit, Rickard och Martin. Roligt. Skål. Och vi kan väl skåla för life.
Ja. Andra dagen är slut. Ja, man är tydligen aldrig först med någonting. Till och med historieätandet pågick redan för 200 år sedan. Tack för idag. Och hej! Tredje dagen i vårt romantikexperiment. Just som vi blivit varma i kläderna som härskapsfolk ska vi ner i Vadmalen och prova livet som piga och dräng. Vi börjar med frukost. Och några rejäla suppar. Jaha. Klockan är ju 8 på morgonen. Ah. Var lite tidigt. Ja. Men man kom igång. Ja, verkligen. Pålägget är ju mesost. Ja. Den är påtagligt gjord av en get. Påtagliga tofflor då har du. Ja, men just att allt vi äter har den här väldigt kompakta och täta strukturen. Det verkar vara väldigt specifikt för romantiken. Jag har en lapp här. Det här är vad pigor och drängar fick äta på gården på onsdagar under perioden oktober till april. Det bestämmer nämligen arbetsgivaren. Portionerna är snålt tilltagna och maten är samma dag ut och dag in. Bröd, välling, brännvin. Ibland toppat med en sill eller kanske kött. Det här är ju från oktober till april, alltså när det inte fanns så mycket färskt. Mm. Utan man åt från skafferierna. Mm. Nej, men jag tycker det låter helt fruktansvärt. Det är alltså en kost bestående av uteslutande det här gråa kompakta brödet, en välling på ungefär samma ingrediens och sprit. Punkt slut. Jag kanske är sjuk i huvudet, men jag tycker inte att det låter dåligt. Och dessutom i ett halvår, dag efter dag i 6 månader, eftersom det inte går att ta upp någon ny mat ur marken eftersom det inte vuxit klart. Nej. Mm. Brännvin till frukost anses inte dåligt på den här tiden. Vi dricker vår ranson och blir jättefulla. Skulle inte Edvard Blom komma hit? Eller har han redan varit här? Edvard Blom! Ah, Edvard Blom! Välkommen! Vad kul! Välkommen! Nej, men en skärpning nu. Industrialiseringen dröjer några decennier till. Men redan nu har nya verktyg och maskiner förändrat vår vardag. Jag spinner och Erik gör eget snus. Varför gör vi det här? Du kan mycket väl vara en del av det kanske så kallade förlagssystemet eller förläggarsystemet. Och det är en nyhet som har slagit igenom stort i början av 1800-talet. Då kunde det komma en affärsman som ställer hit sin spinnrock och kommer med ull att spinna. Och så köper han bara ditt arbete. Sen slås det mer och mer ut istället av de mer fabrikerna kan man säga, de klassiska industrierna. Mm. Eller det som blir det klassiska industribegreppet. Jag sitter ju här lite i skymundan och diskret gör eget snus. Just det. Då har mortlar jag nu, som jag har hackat tidigare, tobaksblad. Ah. Ah. Och sen kommer jag blanda det i den här lilla kåsan med pottaska och också enbärsdricka. Ah, ja. Och min egen tillsättning utav lite brännvin. Det låter förnuftigt. Ja. Och då har jag alltså fått eget snus. Mm. Varsågod och ta en stadig prilla. Svider lite eller? Erik har gjort ett ganska grovt snus. Betydligt grövre. Alltså, tänk er lite mer höstlöv som man smular med diverse kemikalier. Mm. Mm. Var har ni på spottkoppen? Den är här, förlåt. Täckt med myrra. Spottkoppar fanns på alla offentliga platser förr i tiden. Och det var ju för att man snusade så mycket. Använde viss mån tuggtobak, men framförallt snus. Och det var inte fult att spotta, bara man gjorde det i spottkopp. Bra, Erik. Ja, precis, så ska det vara. Jag står och hänger lite avspänt här, Edvard. Mm. Kan... Är det rätt eller? Det... Ja, det är väldigt vanligt att kvinnor inte satt med åt utan att de passade upp. Ibland kanske de fick sätta sig efteråt eller att de fick stå åt eller så. Mm. Det är inte bara fläsk. Mm. Det är faktiskt lite kryddor i detta också. Mm. Och torkad ingefära och peppar. Mm.
Jag skär upp lite goda bitar. Mm. Och mycket fläsk. Ingenting är bortputsat. Alltså, fett är viktigt. Så där, jag bara ner i grytan. Nej, men usch, vilken grisig stämning. Ja, men så doppar ni ansiktet i det där. Så man känner ingefäran. Och... Mm. Men jag orkar inte de här ljuden. Här har ni inte sparat på de dyra kryddorna. Nej, Åh, herregud. Kom fram och doppa lite. Jag ska säga att det är faktiskt väldigt gott kött. Det smakar lite som fläsklägg, fast ännu godare. Så att det är inget att klaga på smaken på detta, men mycket att klaga på ljuden från de här andra. Det här är exakt som att höra ljudet av ens föräldrar när de ligger med varandra. Det är exakt det här. Landsbygden pågår stora omvälvningar. Tidigare har byarnas gårdar legat tätt ihop. Runt om låg byns åkermark uppdelad i remsor och plättar. Varje bonde ägde en bit här, en annan där och fick alltså hatta runt över grannarnas mark. Vad negativt det låter, så det har vi alltid gjort. Mm. Under första halvan av 1800-talet genomförs flera skiftesreformer där lantmäteriet slår ihop alla plättar så att varje gård istället får färre men större åkrar. Efterhand flyttar gårdarna som tidigare låg tillsammans bort till den egna åkern istället. Jag tycker det låter värdelöst. Alltså till exempel dåligt för bygemenskapen. Vad fan gör du? Jag ska plöja upp här. Nej, men alltså du får göra vad du vill fram hit, men det här är vår teg. Det har varit i 800 år. Nej. Alla gynnades inte av förändringarna och vissa saknade den jordplätt som tillhört ens egen släkt i generationer. Vad var det jag sa? Det gamla systemet fungerade perfekt. Trampar du på vår mark, då är det hell to pay. Här i Bromma socken väster om Stockholm så pågår en infekterad strid. Erik som bor där borta och Lotta som har sin gård åt det hållet. Det här är ett solklart fall för grannfejden. Hur började den här konflikten? Min granne började då odla på eget bevåg trots att det var skiftat. Det var väldigt tydligt vilken jord som var min. Du har inte odlat på hennes mark, eller har du det? Det känns så virrigt det här att de ska ändra på en grej som har funkat så himla bra i så lång tid liksom. Fan. Stämmer det att du har kastat potatis på honom? Det har varit ett helvete, Robert. Om du träffar henne tillsammans med mig så kanske vi kan försöka reda upp saker och ting. Jag skulle vilja det jättemycket. Erik, det här är det nya Sverige. Det är det nya skiftade Sverige, Erik. Ni kan bara undvika att prata med varann om ni skulle mötas på varsin sida om gärdsgården. Och kasta potatis? Nej, det är inte tillåtet, eller hur? Du har lovat att sluta med det. Jag har lovat att sluta med det. Då vill jag att ni skakar hand på det. Bravo. Kom. Och nu måste jag berätta. Var ska ni gå? Många bönder fick det bättre efter skiftesreformerna. Andra blev plötsligt väldigt ensamma. Va? Snackar du om mig nu igen? Sluta deppa, Erik. Nu är skörden bärgad och det firar vi med en traditionell slotterfest. För att det inte ska bli bråk har vi bara bjudit två gäster. Trumpetaren Jon Rekdal som ska spela. Och historikern Bo Eriksson som ska äta. Hoppla vilken lyxig leverpastej. Jag varnar för bästa matupplevelse under romantiken hittills. Ja. Ja, men gud vad god. Visst var den god? Ja, helt fantastiskt. Det smakar en riktig leverpastej. Som man förstår att leverpastej ska smaka. Mm. Men bönderna som levde på den här tiden, hur påverkades de av de här reformerna? Alltså de påverkades enormt av det här. Och då tänker jag den här medeltida kollektiva modellen, den söndersprängdes ju. Och istället kom ju det här med individen. Individen hade ansvar för sin egen gård och sina ägor. Och det här blev ju att envar var sin egen lyckasmed. Va? Den gamla medeltida bymodellen, puff, bara försvann. Men det är en otroligt dramatisk reform. Vad skulle du jämföra det med? Alltså om du skulle hitta en nutida jämförelse? Ja, vill man vara riktigt radikal skulle man ju kunna säga att det är ju som en
kommunistisk revolution fast med omvänt resultat. Mm. Att man går från kollektivism till enskilt ägande istället för enskilt ägande till kollektivism. Men det var ju en samma effekt. Men ingreppen i folks liv, det var ju lite som Pol Pot höll på. Ja, det är oerhört dramatiskt för människorna. Vissa tyckte om det och andra hatade det. Och sen fanns det förlorare i det här systemet också. Men så en nyhet var att det kunde börja gå dåligt för enskilda bönder. Att man inte hörde ihop som grupp längre. Ja. Mm. Oj, stark smak av get. Ja, jag tror. Mm. Blev nu det här en lyckad slottefest, tycker du? Ja, det tycker jag. Mm. Det var massor med sprit och det är god mat för att vara enkel bondmat. Liksom. Mm. Så, ja, alla kriterier uppfyller. Ja, men det är något som fattas, Bo. Mm. Emigrering? Nej. Snälla Jon, vill du spela något? Gärna upptempo. Gud vad trevligt vi har det. Jag vill inte gå härifrån. Men snart är pig- och drängdagen över. Och imorgon ska vi leva i samhällets absoluta bottenskikt. Dag 4. Ny samhällsklass. Jag har fått jobb som likbärare. Ett kanske inte så glamoröst men viktigt jobb. Folk dör som flugor på den här tiden. Tjejen på flaket heter Helene Kastenbrandt och hon är medicinhistoriker. Helene, vad är det vi gör? Just nu kör vi likvagn. Likvagn? Ja, precis. Vilka är det som har dött? Det är kolera dödsfall vi ska hämta. Brrr! Bra muntar. Hej, vi skulle hämta ett lik. Ett och två och tre. Sådär. Lunch kanske? Ja. Åh, oh, kolla. Vad är det? Vi får se vad det är. Är det äckligt tycker du? Nej, det är det inte. Det är kallt, men ganska smaklöst. Vad är kolera? Jag vet inte det. Det är en mag- och tarmsjukdom. En bakteriesjukdom. Du smittas via mat och vatten. På skedar till exempel? Ja, men framförallt kanske mest dina egna händer. Som du sen torkar av dig i munnen. Och... Det känns också som en dålig idé det här att äta så här nära lika. Under 1800-talet så inträffade ett flertal koleraepidemier med massdöd. Medan Erik kör runt med lik ska jag, en professionell skitbärarkärring, gräva i kolerans ursprung, alltså bajset. Jag har stämt träff med 1700-talsexperten Christopher O'Regan vid den gamla torrdassen i Gamla stan i Stockholm. Åh oh, gud, är det riktig... Ja men fy. Det är riktig bajs. Åh oh, gud, jag som är så äcklig. Det här är ett matprogram, du kan se på det som före detta mat. Oh, ja. Jag är så fruktansvärt äckelmagad så att gud. Jag tror att jag tittar lite åt sidan här så jag ser dig i ögonbrån. Christopher, hur får man ett sånt här jobb? Så det här måste ju verkligen ha varit det lägsta av lägst tänkbara i samhället. Att behöva konka på de här kärlen. Och ursprungligen så var det här ett slags straffarbete för tukthusfångar. Men från slutet av 1700-talet och in då på 1800-talet, då sköttes den här hanteringen av en entreprenör. Och han hade då anställda kvinnor. Och det här var ju en väldigt lukrativ verksamhet. Ja. Det är ju ingenting som det har varit någon bristvara Nej. På. Men nu ska vi faktiskt ta paus och äta en liten skitbärarmåltid. Varsågod och sitt. Oh. Alltså jag vet inte exakt vad vi äter, för det vet man aldrig. Men jag vet att det vi äter ska kokas i svagdricka. På 1830-talet, då tror jag att det hade varit ganska klokt att koka det här i någonting annat än vatten. För att jag menar, det vatten som stockholmarna då använde för matlagning och alla slag och så. Både Nybroviken, Klara sjö. Det är mer eller mindre stinkande träsk det där. De är helt igenmuddrade av sopor och orenlighet. Och det vattnet använder man också för att spä ut mjölken med. Som man gav till barn att dricka. Och det är det som jag tror är en av de bidragande orsakerna till att barnadödligheten var så fruktansvärt liksom omfattande.
Men visst är förloppet väldigt snabbt när det gäller kolera? Ja, det är det ju. Fast alla som smittas visar inte symptom. Så men vad är symptomen? Symptomen är häftiga diarréer, men också lite magkramper. Ja, jag känner. Men så om man har det här jobbet, då är chanserna rätt stora att man kommer bli sjuk. Alltså det finns siffror, man har pratat om att upp till 50% av dem som visar symptom som strök med. Men man tänker det hade varit bra om jag hade kunnat tvätta händerna. Ja, det hade varit bra om jag hade kunnat göra det i rätt läget. Mm. Särskilt om jag ska äta ju den också då. Ja, förlåt, jag bryr ju inte. Nej, det är bra. Det är bra. Mm. Ja, Kristoffer, det här blir ju inte nödvändigtvis din enda lunch, men det här är det enda jag får. Det är så salt sill som är kokad i det här svagdrycken. Vad förfärligt. Ja, se där. Åh, fy fan. Ja, men förlåt, man ska inte svära, men det där var... Speciell. Åh, gud. Det är helt fullständigt obegripligt. Men vad fruktansvärt har det där. Det är som att svagdrickan förstärker allt det silliga i sillen. Allt det dåliga med sillen förstärks och blir ofattbart illigt. Ja, nästan fränt. Men vad tapper du är? Alltså allt det vi har försökt att dämpa med sillen, vi lägger in den. Vi kryddar den, vi har senap och vi har skärgårdsmix och allt vad det är. Liksom. Allt det vi försöker ta död på i sillen har den här svagdrickan bringat till liv. Får och blomma! Ja. Då får jag en till. Mm. Ta en till. Är du vägen? Det börjar dra mot kväll och jag har jobbat klart i underklassen. Nu tillbaka till Krås, tajta brallor och herrgård. Vad mörkt det är. Här står det en stor lusten. Ja, kvällstid blev det så här mörkt inomhus. Det här är tiden innan elljuset och fotogenlampan. Nu blir det hemmakväll tillsammans med en expert på ljus. På mörker tror jag. Ja, på lite av varje. Varför är det så mörkt? Därför att det var ju ingen i det här rummet. Och du kan aldrig gå ifrån till en belysning. Belysning är ju eld, eller hur? Men varför tänder vi bara ett ljus? Det är det normala om man är kanske en, två eller tre personer. Man tänder det här så att vi får lite mer ljus? Nej, det gör vi inte. Men är det inte att vi sitter för långt ifrån varandra? Alltså om vi kan sitta kring ljuset allihopa, då blir det ju mer... Det är bara två stolar. Men blev det så att man satt och trängde så här som troll kring ljus? Det är smått realistiskt. Mm. Man sitter väldigt nära in på varandra. Mm. Jan, hur påverkades människor av att inte kunna tända upp i mörka rum? Det första som händer det är att synsinnet inte blir det sinne som du snabbast och direkt kan orientera dig om en situation, att uppfatta någonting. Mm. Om du inte har belysning och synsättet sätts ur spel, då betyder det att hörseln får en mycket större betydelse. Mm. Det är den som du använder aktivt och behöver för att kunna förstå någonting som är på gång. Kanske att ana en fara eller helt enkelt bara uppfatta vad som händer i rummet. Mm. Nej, de gick igen. Men inte bara hörseln får större betydelse utan det får också känseln. Du ser dig för med händer och fötter om du går i, när du går i mörka miljöer. Det är jag. Och även smaksinnet kan man behöva också. Och luktsinnet är mycket viktigare vid den här tiden. Jag känner lite lukt av talg. Ja, ni lever. Du kan sänka röst, men inte så högt. Ni lever i en dagvärld och en nattvärld. Men jag skriker väl inte? Nej, det är bara att mina sinnen förstärks så utav att det är så dunkelt. Men i den här tidens belysningskultur så har du då möjligheten att fortfarande vara tillsammans med oss. Men sätta dig lite för dig själv. Du kan sitta i lugn och ro och vi är i samma rum, men du har hittat en egen dunkel vrå. Mm. Men avslutningsvis då, om man ska säga något kort om ljus och mörker under romantiken, vad säger du då? Då var mörkret en självklarhet. Någonting som man fick förhålla sig till och som man levde i och som inte gick att ta bort. Nu går vi ut.
Jag hör något, tycker jag. Jag tyckte hon lät som någon gick ut. Det är intressant med romantiken och den skirhet som den jobbar med. Att den faktiskt äter sig in i en. Jag märker att jag pratar lite ljusare än jag normalt gör. Tassar omkring istället för att klampa på mitt vanliga vis. Det är lite överraskande. Femte och sista dagen. Idag ska vi ut och resa, är det tänkt. Tyvärr är Erik sjuk, kanske till och med död. Va? Ja, det är den här koleran igen. För att skydda mig själv från att smittas så följer jag ett av tidens råd, nämligen att inte besöka den sjuke på fastande mage. Och dessutom ta mig själv några rejäla supar, rent brännvin, innan jag går in. Och det här har jag, vet jag, eftersom jag läst på i några av tidens läkarvetenskapliga verk. Så, nu är jag redo. Erik, lever du eller kommer jag för sent? Ja, alltså det är ingen fara. Jag är bara lite förkyld. Säg inte så. Du har kolera. Är det sant? Ja, det har du. Erik har kolera. Har du druckit något? Det känns så läskigt. Alltså riktigt. Nu är det så. Erik har kolera. Det onda sitter i magen. Och då är det därifrån vi försöker driva ut det onda. Alltså näsan är det. Jag är lite täppt. Tyst! På denna salta sill breder jag en stark senap på detta vis. Vill du dra upp ditt nattlinne? Det känns lite bättre faktiskt. Så, jag tror det är för säkerhets skull. Ska ta två sillar. Jag vill inte att du ska dö ifrån mig. Alltså jag är inte ens säker på att det är en förkylning, utan det kan också vara någon allergi. Varför måste jag vara tyst? Nej, men det är ganska... Det är mysigt bra ompysslat. Det här är nog det konstigaste vi har gjort i alla fall. Men jag fattar, har du druckit idag? Nej. För jag har inte fått... Jo, lite. Jag har för att skydda min egen hälsa tagit tre eller kanske fyra stora supar innan jag kom hit. Så packar vi in det här. Ligger här och verkar. Järnvägen är på gång, men än så länge är det ångbåt man åker om man vill resa på ett modernt sätt. Idag har vi blivit uppklädda som Sara och Albert i Carl Jonas Love Almqvists roman Det går an, som utlöste nationell moralpanik när den kom 1839. Och vi ska äta exakt den lunch som Albert försöker bjuda Sara på i Det går an. Tillsammans med idéhistorikern Elisabeth Mansén. Titta fint, oj. Jättegod sån här ärtröra. Laxsaladom var utmärkt. Det var inte så mycket aladom, det var mest lax. Alltså vanlig svensk mat skulle jag säga, fast lite roligare med den här ärtbrän. Skål. Skål Elisabeth. Skål Albert och Sara. Oj, det är körsbärsvin. Det är körsbärsvin. Åh, vad gott det var. Det var jättegott. Ta den tillbaka till under vattentornet när man gick på högstadiet. Men den här lunchen, den leder ju fram till en slags relation där de här personerna i det går an lever ihop utan att vara gifta. Mm. Och det här, det blev moralpanik när den här boken kom ut. Ja, tanken att leva tillsammans, bilda familj, ha en parrelation och så med samhällets... goda vilja, det får man ju vänta till vår tid nästan för att man ska acceptera det. Vad har jag för rättigheter som kvinna under första halvan av 1800-talet? Alltså, du är ju straffmyndig, så att om du gör någonting, om du bryter lagar så kan du bli dömd.
Men du är inte myndig ur civilrättslig mening. Du kan inte ingå avtal, du kan inte göra ekonomiska överenskommelser. Du kan inte bli medlem i något skrå till exempel. Men blir jag myndig om jag gifter mig? Ja, då blir du ännu mindre myndig. Mm-hmm. Alla kvinnor är så att säga antingen underställda sina föräldrar eller sin man. Och om ogifta kvinnor blir myndiga 1863, så blir gifta kvinnor inte myndiga i Sverige förrän 1921. Blir det efterrätt också, tror ni? Han vill inte diskutera kvinnors ställning. Jo, jag vill det. Jag vill jättegärna det. Har jag sagt att jag sjunger i kör? Det är en helt vanlig manshobby på den här tiden. Vi ska framföra den svenska nationalsången. Men vilken av dem? Det finns flera olika att välja på den här tiden. Till exempel den här. Och den här. Svenska hjärtans djup en gång. En samfälld och en ädelsång. Du gamla, du fria blir nationalsång först i slutet av 1800-talet. Du gamla, du friska, du fjällhöga nog. Här kommer rättviseförmedlingen. Jag vill också vara med. Jag överraskar Erik. Jätterolig vecka är över. Cocktork fick rätt. Jag har varit full och glad och lyckats gå upp 2 kilo. Att kläderna gör människan har sällan varit tydligare. Jag har tassat runt liten skär och skir i babymössa. Det jag tar med mig är tidens anarkistiska matlagning. Dessert, potatismos med jordgubbssylt, friterade ägg med söt sås, skinka under marängtäcke och allvarligt, varför inte? Ibland kändes romantiken som en väldigt avlägsen tid där demokrati, ekonomisk rättvisa och jämställdhet fortfarande var långt borta. Men då och då kunde jag ändå känna mig nära människorna som levde på den här tiden. Och det var särskilt i insikten att nästan alla föräldrar var tvungna att begrava minst ett av sina egna barn. Men om jag ska tänka ut en bra sak med min egen upplevelse av romantiken så är det här att få känna sig så här manlig i tajta sparkbyxor som går ända upp till naven och en liten jackett med puffärmar. Jag lyfter på min höga sammetshatt och säger hej då romantiken. Tyger.